50 filmer, hur känns det? Det känns ganska fantastiskt. Det var ju tur att vi inte visste det från början. För då vet jag inte om man hade skrivit på kontraktet och man visste att man skulle göra det 50 filmer. Men nu så här med backspegeln i handen så känns det fantastiskt. Gud, var det 97 första filmen spelades in? Ja, vi spelade in den 96. Ja. Och sen kom den. Vilken har varit din favoritfilm då av alla Beck-filmer? Ja, om jag nu ska säga någon så får jag väl säga Öga för öga är en favorit. Och jag har ju sett den nya filmen som kommer ikväll och den är ganska dramatisk för din karaktär. Var det svårt att spela? Det var ju väldigt mycket som hände inom familjen. Det hände väldigt mycket inom familjen. Nej, men Martin Beck blir ju väldigt drabbad personligt och det gäller att läsa manus och lära sig utantill och försöka gestalta känslorna så gott du kan. Och hur känns det att Walter Wilhelm har kommit in i Beck-familjen eller vad man säger? Underbart. Ja. Vem vet, en dag kanske han blir en värdig arvtagare. Ja, men kanske. Och det ryktas ju om att det kanske är den sista Beck-filmen. Är det någonting du kan säga? Nej, det kan jag inte säga. Nej. Men så kul. Tack så jättemycket. Vad ser du mest fram emot över filmen? Är det konstigt att se sig själv så här? Vad sa du sist? Är det konstigt att se sig själv nu efter 50 filmer? Det är ganska läskigt för att inte säga förskräckligt. Men i värsta fall får jag väl blunda till ibland. Hur känns det för dig då? Är du taggad på att se filmen? Ja, absolut. Du kanske är van att se alla? Jag är ganska van vid det här laget, ja. Är det första gången ni ser filmen eller kommer ni se den? Har ni sett den innan? Nej, jag har inte sett den innan. Okej, och har du sett den? Nej, jag har inte sett den heller. Nej, så det är spännande och roligt. Ja, verkligen att se den med så mycket folk på samma gång. Men tack så jättemycket. Tack själv.